Sarebbe bestiale, giusto? Gli offri il maso buono, fan. Oh, hi, thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. But we are fully aware of that. Vet vad jag kom på? Det är likadant att platta håret som att locka håret. Det sliter ju för fan lika mycket. Här tror jag att jag är liksom snäll mot håret. Bara, nu ska jag platta istället. Och det är bara... Honey. Honey. Ja, men alltså, hur mycket tyckte inte ni om förra halen? Alltså liksom, vill ni ha någonting? Alltså, ni visar det. Och here I am. Och håller det jag lovar. Inte alltid, men ibland så. Nej, men alltså ärligt. Visar ni att ni tycker om en video så lovar jag att det ska bli fler. Så visar ni att ni tycker om tjejhåls fortfarande så lovar jag att det kommer komma en till. Alltså det är liksom för att det är sommarkläder som typ är roligast att shoppa där. Och det är ju aktuellt nu. Så i alla fall, glöm inte att klicka på tummen upp, prenumereringsknappen, så kör vi igång! Som ni vet så funkar min rabattkod FannyW fortfarande och ger er 15% rabatt på ett helt köp. Ah, ni kan den. Alltså det sjukaste är att det är världens varmaste dag och här är jag inne liksom. Med studiolampor som bara... Och just det, herregud. Alltså jag måste kämpa för mitt liv. Om ni nu vill ha en till chainhaul så kommentera jättegärna vad ni vill att jag ska testa i den videon. Alltså klänningar, toppar, accessoarer, shorts, vad som helst. Kommentera vad ni vill se. Alltså man får så jävligt mycket för pengarna alltså. Det är sjukt. Jävlar. Alltså, var det en sån här klänning eller bikini eller vad fan det är? Är ju fan ett jävla IQ-test. Herregud vad jag svär. Vad den hänger. Alltså om den skulle vara typ så här skulle den vara fin, men alltså nu hänger den typ. Men det är typ bara alltså se in, eller? Alltså det roliga är, jag säger alltid att det är bara se in den, men så gör jag det aldrig. Men den var ju jättegullig annars. De här är ju bara att klippa bort, jag vet inte ens vad det är till för. Och den hade skönt material. Vi ska få se. Ja, men alltså jag kommer ju definitivt använda den. Den var jättegullig. Jättegullig och liksom perfekt såhär bara dra på sig klänning. Men alltså det börjar ju bra hörni, till skillnad från min typ, vad heter det, saffelhal. Ja, den senaste. Alltså ja. Alltså jag vet hörni att det blev jävligt mycket hals på en gång nu. Förlåt för det, det var inte planerat. Men det var så det blev. Men det kommer andra videos också, så det är så här. Ja. Alltså det här är typ en liten peak till mig själv. Det gick ju bra att börja träna liksom. Nej. Fint, man har så här. One butt. Ja, jag tänkte så här att om det skulle vara så att jag skulle få för mig att träna i sommar så behöver jag ju ett träningssätt som inte är långbyxor och så. Man ska säga bara, de har bra träningskläder men gå upp en storlek. Alltså, det är nästan så att det sitter för tight på mig liksom. Och då är det smått. Herregud vad brun jag är på magen jämfört med resten liksom. Alltså det ser ut som att jag har busat magen. Det har jag inte.
Och jävlar, det ser typ ut som att jag har sixpack. Shit. Om jag tänker att ni ser hur det ser ut. Så jag orkar inte visa i spegeln. What the fuck? Det stod att den skulle vara liten i storleken. Ja, om den är för två människor så kanske den är liten i storleken, men alltså... Inte fan går det att spänna åt heller. Alltså, åh vad jag hade hoppats på den här. Alltså, jag hade längtat så mycket att få ha en väst. Men jag kan testa den till en hoodie. Jag har en hoodie att testa också. Vet ni vad man kan köpa en väst som är liten i storleken? Skriv. Alltså, skriv. En vanlig jävla väst. Alltså, en sån här, typ. Skriv jättegärna, eller skicka på DM-länk eller någonting. Alltså, let me know. För alltså, jag avgudar den som gör det. För jag har letat efter en så jävla länge, men inte fan hittar jag en. Antingen så är de liksom så här. Man bara... Usch. Det är så varmt. Och det sista jag vill göra just nu är att ta på mig en hoodie. Men, vem är inte jag och beställer en hoodie? Huh? Oh! Vänta, va? Den var typ nice. Alltså, den var lite så här tunnare material. Men inte så här så att det känns billigt. Alltså, luvan kanske inte var den snyggaste, men det var inte liksom hemsk heller. Jag trodde att den skulle vara som den hoodie som jag beställde i förra videon. För den älskar jag. Alltså den har jag på mig typ seriöst. Ganska ofta. Men västen. Okej, alltså nu vet jag inte hur fan ska man göra för att hoodien är ju längre. Man kan ju inte vika upp den heller för då blir det liksom... Man vill ju inte att det ska sticka ner så här. Hur fan vad jag inte kan styla. Men det var typ så här jag tänkte när jag köpte det här. Att så här ha den här västen utanför hoodien. Alltså, vad händer? Och så ni ska känna hur skönt material det här är. Alltså det är som riktigt bomull liksom. Eller jag vet inte vad det är, men det är skönt i alla fall. Nej men alltså, tjejen kan vara det bästa företaget att beställa från. Alltså, shit, nej jag är så glad. Alltså det går ju så bra, alltså det är liksom saker och ting passar och det är så skönt. Och sen, alltså ja, den var ju liksom, den sitter ju inte åt i midjan. Men jag ska göra så här. Ni ska få se i spegeln. Jag ska bara complete the outfit. Alltså den här halen var fan jättestor. För jag fick beställa ett plagg extra. Så jag tror jag har 21 plagg nu. Jag tror det här är min största. Det måste ju typ vara min största. Jag är fan jävligt imponerad på deras skor. Hallå, är det jättejust nu? Vänta, nu ska jag få se. Jag ska bara göra såhär. Oj. Typ regnkappa material. Oh, ja. Men fan har saker i väskan ändå. Shit. Nu vet jag att jag beställde såna här hårband från min förra tjejnhal. Alltså vem är hon? Är hon? Alltså hörni, jag är typ impad på mig själv. Ser ni den här outfiten? Nej, för att det är så fruktansvärt ljust. Går inte ens att visa i spegeln. Men, om ni bara visste vilken outfit det här var. Men att det ska vara så jävla... Det ska vara så jävla ljust. Okej, jag måste gå vidare nu, herregud. Oj, vad kort jag blev. Oj. Oj, ja. Skit i...
Jag är för glad för att orka bry mig. Som ni ser så är det här typ samma färg som förra outfiten var i. Jag tänkte den här toppen med de där skorna och typ det där pannbandet. Det kanske blir för mycket med väskan för då blir det liksom lila mot lila. Men alltså, det blir ju typ en outfit. Alltså jag har ju typ inga så här vanliga basic tishor. Wow! Alltså jag älskar blått. Jag älskar mörkblått. Fast inte jag typ så bra i det också. Fast inte jag så bra i det. Man bara, nej. Usch. Alltså till ett annat par byxor då. För att de här satt ju... Som de satt. Jag har ett till par skor. Alltså kolla på de här. Alltså det är så skönt. Så här lurv. Att man skulle typ kunna tro att de här kostar typ 500 spänn minst. Nej, nej, nej. Kostar typ 99 spänn eller något. Okej, det ser lite ut som att man har typ en död fågel på fötterna. Men alltså... Vänta, jag kan lägga ner kameran på golvet så får ni se. Alltså... Eller kanske utan sockar. Oh! Det var ju snyggare. Nej, usch. Den hade typ lite fläckar på sig. Ser ni? Typ där. Men det var lite tråkigt. Sen vet jag inte varför jag beställer den här. Alltså, jag har ju ingenting att visa upp den med idag. För jag kan inte gå ut så här, liksom. Ljusblått och mörkblått, snyggt. Men alltså, sådana här väskor är egentligen bara till för att kunna matcha, typ. Och göra en outfit. Fast jag menar, jag skulle aldrig liksom ta med mig en sån här rygg och bara... Nu går vi till stranden! Helt ärligt så var den... Lite... Eller ja, jävligt billig. Men alltså, vad fan, man får ju för det man betalar för ibland. Såg ni det där? Oh my god! Alltså, jag kommer aldrig få nog av oversized tishor. Alltså, liksom, det är... Den här var ju typ nice också. Alltså, inte för stor. Och jag älskar färgen. Det vet ni redan. Och så står det typ Brooklyn. New York. Den här var jättenice. Okej, alltså jag känner mig lite stressad nu för att mitt batteri håller på att dö. Alltså, jag menar, vad mer ska jag säga? Den här var ju fan helt perfekt. Alltså, okej, alltså jag beställde typ jättemånga toppar. Och tröjor och t-shirt och allt. Och lite kjolar som jag kommer till sen. Alltså lite dumt att jag beställer sån här egentligen, för att jag har ju ingenting att säga om dem. Det sa jag. Så här satt den. Okej, men om jag ska säga någonting så har de ju fan bra material. Alltså du kan hitta fett bra sommarkläder där. För bra pris. Ja. Alltså det här hjälper inte direkt min beslutsångest att ha så här mycket kläder i garderoben. Det är så här. Ja. Ja, såklart man beställer två oversized tröjor. Nu nöjer man sig liksom inte ens vid en per beställning. Wow! Den hade typ skönare material. Lite så mjukare och den var ju större. Men det här är ju bra för då slipper man ju byxor också. Och så vad står det? Michigan. Jag vet inte varför jag tog med orange, för att jag hatar ju orange, men alltså... Okej. Okay. Om det här var ju nice. Jag har ju sett mig i oversized tröjor förut. Så att jag tänker att vi går vidare. Men det är troligtvis den här jag kommer gå runt med hela sommaren. Nej, jag har faktiskt blivit bra på att använda så här klänningar och kjolar och lite så olika. Men jag kommer definitivt använda den här mycket. Den här vet jag inte riktigt. Den skulle ju varit snygg om den var liksom i en storlek. Och bandet... Det här bandet, det går ju inte att knyta åt. Så det är liksom så här. Den är ju lite risky. Men det var ju söt. Jag gillar ju rosa. Men jag tror inte jag kommer använda den.
Sådär. Alltså här är också sånt där bullshit. Varför har de så här knytgrejer om det bara ska vara en prydnad? Då är det ingen mening. Den här var för jävlig. Usch. Usch. Fy. Alldeles för lång. Vi gick inte att knyta åt. Och den var ful. Eller den första plaggen som är så här skit, då är jag sur. Varför har de inga jävla hål? Det här är typ exakt samma som jag beställde i min särfullhal. För jag tänkte att jag måste ha två gardiner. Jag har ju två fönster. Men den här var mindre dock. Men den har fortfarande inga hål. Så jag vet inte fan vad de tänker. Om de ens tänker. Nej, nej, nej. Nu blinkar min batteri. Stay with me. Okej, men jag är så här, jag ska knyta och sen kommer jag tillbaka. Den här ser faktiskt mer lovande ut. Den ser typ helt okej ut. Ni ska få se. Alltså, sjukaste hände. Precis när jag heter stänger av och så lägger batteriet i laddaren så bara... Puff! Allting blir svart. Då blir det alltså strömavbrott. Wonder why? Och liksom, studielampa, laddare, den. Aja. Men aja. Jag tog på mig den här toppen också. Jag vet inte vad jag tänkte. Alltså, den var typ lite så här. Jag vet inte. Jag vet bara inte. Den var öppen i ryggen, vilket var jättefint. Men det var typ som att den inte täckte. Alltså, det var lite så här risky. Och så var den typ lite hög i kragen så att det blir så här. Ja, ni fattar. Men kjolen var typ... Ganska söt. Eller alltså jag känner mig typ som en lite såhär wannabe prinsessa typ. Men den var typ ändå fin. Alltså. Nu är jag inte så mycket för utsvängda kjolar. Men alltså. Varför köpte du den då? Nej men den var ju fin. Ja, du har sagt det. Kan man få nog av pyjamaser? Nej. Speciellt inte om man heter Fanny Vedin. Ja. Ah. Jaha. Ja, de var ju lite stora. Men de här kan vi i alla fall knyta i midjan. Det är skillnad från andra jävlar. Gud, fast de var ju verkligen inte fina. De var ju för stora så att det ser ut som att jag har liksom ett ben. Det ser ut som att jag har liksom så här... Men de var ju sköna, i alla fall. Det ser ut som det där filtret, typ. Alltså är det ens någon mening att visa i spegeln för att jag tyckte att det såg jättedåligt ut bara. Ni får se. Ja, så här såg det idag ut. Fint. Om de skulle varit typ så här tre storlekar mindre kanske. Men ja, alltså de var ju sköna och så. Men nu blinkar mitt batteri. Okej, nu blinkar mitt batteri. Och jag vet att jag var jättestressad i den här videon. Och jag vet att slutet kommer inte att vara mindre stressande. Men tack så jättemycket för att du har kollat i alla fall. Glöm inte att klicka på tummen upp om du har fler chain hauls. Och skriv jättegärna i kommentarerna vad du vill att jag ska testa. Hoppas att du tyckte om den här videon i alla fall. Och hoppas att du vill följa med på min kanal. Ja. Yeah. Glöm inte koden FANNYW för 15% rabatt. Och ja. Hejdå. Puss puss. Alltså det här batteriet räcker typ en kvart. Så att det är så här, jag borde egentligen inte behöva stressa. Men alltså jag har haft jättekul. Alltså den här halen var så jävla bra. Videon vet jag inte. Men alltså halen, alltså alla kläder, alltså shit.